Det mest spännande med mitt jobb är ändå kollegorna från hela Europa. De som tar sig hit är resultatinriktade, engagerade, drivna. Så det blir en väldigt stimulerande arbetsmiljö. Att jobba inom EUs institutioner är som att gå på ett elituniversitet fast i professionell miljö. Det bästa med Bryssel tycker jag är mångkulturaliteten. Jag bor tillsammans med 8 personer. Vi alla är från helt olika medlemsländer och vi pratar olika språk. Det är viktigt att ha tjänstemän som förstår olika perspektiv. Så vi måste ha många som förstår och kan förklara Sveriges perspektiv. På samma sätt så behövs det också folk från andra länder naturligtvis. EU behöver Sverige och den svenska arbetskulturen för att komma med idéer till EU-institutionerna. För att vi ska kunna tillsammans bidra med en förbättrad arbetsmiljö runt om inom EU.